i krigen, det är ingen humanitär. Det är dräpt eller blir dräpt. Så vi var ganska unga. Barnsoldater, 13-14 år. De första dagarna, den Kalashnikov AK-47, det var ganska tungt för mig. Jag kan inte hålla den på. Och när du trycker på knappen, den kan du faller ner så. Hade en pass som stod i en bild som liknade mig. Svenska pass. Jag reste från Addis Ababa till Kairo, Egypten. Och från Braha, en Volvo, en bil, till Oslo. Första gången jag gick till polisstationen och han checkade mig, kroppen min hela, och spurte mig var har du från, vilken väg har du tagit från Jemen till Norge. Och efter 45 minuter, han gav mig en biljett till en papper som jag ska visa till busschaufför. Och han sa att du må dra till Tanum. Men var är Tanum? Jag vet inte var är Tanum. Jag spurte honom, where is Tanum? Han sa till mig, I don't know. You have to find one. Jag följer mig lite äldre än min äldre. Jag är 27 år. Men jag ser ut äldre än jag är 27 år. Jag fick stor hjälp från psykosocialt center i Oslo. För exempel när jag besöker psykosocialt center och jag berättar mig. I den dagen följer jag mig lätt och slapp av. Det är inte farligt att man berättar vad man har upplevt. Alla gör fel. Vi är människor, vi gör fel. Och det är massa starka upplevelser som vi upplever i vår livstid. Men den viktigast är att man må berätta vad han har upplevt. Det är inte så farligt.